Shafira 36, vad ska desto i rutan? Sen ser här nu, där är min x. Och här är min y. Det vill säga log av y är lika med x. Det måste vara 2. Där är min x. Där är min y. Det vill säga log av 10 000 ska vara 4. Enligt definitionen. Det här är min y. Och där är min x. Så där är min x där. Här är x. Och är lika med y. 1000. Och jag har. Det här är min y. Det här är min x. Det vill säga. Är lika med y. Så 0,1. Ska vi se om vi kan hitta den här också. Det är lika bra att vi gör tillsammans då. Bestäm med hjälp av avläsning i grafen till y är lika med 10 upphöjt till x nedan. Ett ungefärligt värde på LG2. Ska vi titta på A här. Titta på A. Har vi LG2 så har vi 10 upphöjt till LG2. Är lika med y. Och definitionen i den här nu då är vår y blir 2 enligt definitionen. Så att om vi tittar på 2 där, där är punkten. Så har jag 0,1, 0,2, 0,3. Så i ännu har en x är lika med 0,3. Vi tar på b log av 8. Så har vi också 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sen har vi den punkten. Vad blir det nu då? 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0,9. Och den D, I see. Det ska vara Y är lika med 0,5. Så nu ska vi titta på Y är 0,5. Hälften där ungefär. Den där. Så får vi X är lika med negativ 0,3. Och D. Vi skulle få 0,5, så här är 0,5. 0,1, 2, 3, 4, 5. Här är det. Det ska vara den punkten. Det ska vara A, R. 1, 2, 3, 3,1. 2, 3, 4, 5. Oh, det är inte exakt i alla fall. 3,2 kanske. Ni kan kolla på er miniräknare också hur det ser ut. Om vi tittar kanske på vår delit. Här är 10 upphöjt till x. Den har vi. Och vi skulle ha draw. Så ser ni där redan. Zoom, auto. Nej, det är inte Windows. Så lite bättre. Skulle titta på när xskal när y är LG. LG2. Ser ni att I när y är 2 ju. Y är 2 har vi fått exakt. Förlåt. Det var g-sold. X skal när vi fick 2.
där. 0,3. Eller om ni vill använda G-solve. Vill ni använda fortfarande log, så har vi 10 upphöjt till log 2. Så får ni exakt samma. Och sen får ni log G-solve xcal 10 upphöjt till log 8. Till exempel så får ni 0,9. Varför fick jag 0,9? Exit. G-solve. Xcal. 10 upphöjt till log 8. Jo, just det. Log 8. Fick jag. Jo, 0,9 fick vi. Nu ska vi se. Jo, 0,9. Ungefär. Det var inte exakt. Sen log 5. Log. G-solve igen. Log 10 upphöjt till log. Log 0,5. Så fick jag negativ 0,5. Ja, det var sant. Och sen vad fick vi där? Det ska vara 3,2 fick vi. Ska vi titta. Equal den här gången då. X skulle 0,5. Här fick vi. Ja, 3,16 står där. Jag har skrivit 3,2. Det kan vara okej. Okay. Bara testa hur det ser ut. Så. So,